Ja, det här gick ju bra. Tycker du det? Ja, jag tycker det. Ja, tack. Jag är recensent också. Ja, du är det. Ja, ja, men då så. Ja. Var du nervös innan? Ja, fast hanterbart nervöst skulle jag säga. Jag visste att jag hade några skämt som jag tyckte skulle bli roligt att dra, så jag fokuserade på det. Var de lyckade? Ja, inte alla. Vissa gick inte helt hem, nej. Om du själv skulle få en bagge, vilken skulle du vilja ha? Bästa. Nej, men bästa huvudroll vore väl härligt. Ja. Bästa person. Ja. Om du fick frågan att vara med eller leda nästa år igen, skulle du tacka ja? Jo, men det här var jätteroligt. Ja, det skulle jag göra. Mm.